Välkomna ska ni vara till min kanal och du är verkligen på rätt plats, för idag ska vi köra Disappearance, ett litet skräckspel som handlar om att man ska hitta sin försvunna dotter och gå genom ett konstigt hus och hitta nycklar och allting. Så att vill ni vara med på äventyret, så glöm inte att prenumerera, gilla den här videon och kommentera ner för vad ni tycker och tänker och vad ni vill se härnäst. Så kör vi igång den här videon. Henry Jacob, and last month my daughter Sophia went missing. I've waited patiently as the police investigation dragged on and dragged on, and I've had nothing to show for it. She worked as a cleaner for various clients in the city, and always took the utmost pride in her work. One day, she never came back. Shortly before she disappeared, she told me one night about this new client up in the hills, some kind of odd tycoon or something. The investigators said they had questioned the owner, but found nothing suspicious or out of the ordinary. Well, I did some digging of my own, found that the guy has a small, unlisted property in the outskirts of town. It says on the records that he's been using it as some kind of dumping ground. But I know this is the place. This is where she is. And I'm goddamn tired of waiting. Okej, men då... Jaha. Då kör vi väl då. Oh, you can leave. Okej. Damn, locked. Det är väl lika så bra det, tycker jag. Att den är låst, det är väl lika så bra det. Kort. Du är den här. Heavy. Så vi kollar, gå hem då. Ja, det var väl fint. Aha! En liten nyckel. Kan den tillhöra den här dörren kanske? Jajamän! Fast jag tror den... Länge. Åh, oh, finns det till? Oh, gross. Vad är det där? He's here. He's finally come for her. No, det gjorde jag inte alls. What the fuck was that? How does she know who I am? Okej, det är det första jag reagerar på. Då går jag in hit istället då. Jag vill inte gå dit om jag... Det här var ett mysig plats. Svårt att spela biljard bara, men det går nog säkert jättebra. Eddie! Kan vi kolla på TV? Nej. Ja. Ja, lite kaffe. Nej. Okej, men då får vi väl... Jaha, det är någonsin. Men då fortsätter vi också det de var då. Nej. Det här var inte meningen. Fuck. Sorry. Det var inte alls min mening det där. Shh. Tyst med sig. Again? Igen vadå? Ah. Vad är det här? Okej.
Ja, okej. Höger hade inget blod, så vi går åt höger först. Tycker jag. Det låter vettigt. Det låter jättevettigt. Ah, fuck it. Locked. Okej, okay, vi skiter i den då. Med det här. Okej. Okay. Det här känns lite oroväckande med en halvöppen röd dörr, så vi går in här. Ah! Det tycker jag också. En hatt. Jag tar upp svärden. Hej du. Och jag kan springa också. Det är någonting här inne. Vad är det där? Vad är det där? Nej, nej, det skiter vi, tycker jag. Var det något jag skulle hitta här inne då? Ta ett svärd. Nej. Ta kniven då. Nej. Det är inte piller. Okej. Okay. Ta och försvara dig med lite kryckor. Jag tycker inte om dem där. Okej, okay, då går jag tillbaka då, helt enkelt. Jag går hellre till den där och markar pärna borta. Nej, nu är vi tillbaka i början ju. Men jag sprang ju hitåt, så vi får lära springa hitåt med. Jag har ju någonting med det inne att göra. Men hur? Har ni högklackar på er? Okej, okay, det kan man också ha. Vad är det här nu då? Men jag förstår inte riktigt vad det är jag ska göra nu. Jag klickar ju på allting och överallt. Det ser jag som händer. Hallå? Nej. Aha! Det är mer knappar man kan trycka på då. Collect the keys explore. Okej. Okay. Hitta nyckel. Där har vi ju nyckel ju. Ja. Det var lätt att hitta med lite ficklampa faktiskt. Okej, men då kan vi öppna den här dörren nu då, tror jag. Här vill jag inte vara. Det här är alldeles för stort. What the hell happened here? Jag har ingen aning om vad som hände här, men... Höst! Höst! Okej, går vi in i nästa rum. Det var en lång korridor, där skiter vi. Okej, okay, då, vi går in i den här långa korridoren. Ingenting läskigt kan hända här. Bara en lång korridor. Det var bara jag. Nej. Nej, tack.
Nej, bli inte där då. Bli inte som dem då. Hur? Men jag kan ju inte, hur ska jag... Hur? Hjälp. Okej. Vi får gå in här och kolla då igen då. För det skulle finnas en nyckel här inne då. Ska vi se. Nyckel. Den här leken heter gömma nyckel. Här måste finnas någonting. Här ser det ut som något. Nej. Nej, jag har ingen nyckel här heller, Har du en nyckel? Nej, jag har inte alls. Kan jag byta låt? Jag har två nycklar. Är det en nyckel här? Nej. Vart är min nyckel då? Ja. Ska man gå tillbaka då? Okej. Jag får det. Jag kommer gå tillbaka, så är ingenting där borta, så ses vi om en stund. Aha. Det var en nyckel här också. Ja, det var nyckel där med, så där fick vi hitta en nyckel. Vi sprang tillbaka hela vägen för att leta. Nope, ingen där. Är den här nyckeln här då? Ja, då får vi leta nyckel här inne då. Man får kolla henne ganska noga, för nyckeln var väldigt svår att se. Var är nyckeln? Hitta nyckeln. What the fuck? Ja du, det kan man väl tänka sig. Det fattas en nyckel. Ha den. Okej. Det är en dörr kvar då som ska öppnas. Är den här så? Nej, var inte den här va? Nej. Det var en låst dörr. Här då. Var det en låst dörr? Men den är tyst nu. Jag vet inte nu att den är tyst. Ja, bättre sent än aldrig. Aha! Okej. Okay. Här inne var en liten rolig verkstad. Vad ska vi ta upp här inne då? Ah! Wow, roligt! En liten pumpa. Nej, vad ska man hitta här inne nu då? Goddag. Det känns... Nej. Vad är det här nu då? Ha! Vad gör du nu? Jag vet inte vad de sakerna är, men någonting är det i alla fall. God middag. Nu har vi alla nycklar i alla fall som behövs. Då går vi hitåt. Nej, då är den här dörren här in då. Jajamän! Do come in. Nej tack, jag står bra här. Okej då. Men gör ingenting. Nej, jag är inte hungrig. Oh, you're finally here. Ja. What are you?
What have you done with my daughter? We've been waiting a long time for you, Jacob. How do you know who I am? Oh, we know many things, and we've been dying to meet you. Ha ha. We just want to bring you into our family. Jag vill inte. Just like so. Nej, nej. No, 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 no. Ja, det var Disappearance då. Ja. Glöm inte att prenumerera, gilla och slå på notisklockan så att ni inte missar mina videos. Och kommentera ner för vad ni tycker och tänker och vad ni vill se nästa gång, så ses vi i nästa video. Hej då!